32, 1, 3. Not 1, 3. 32, 13. En vattenbehållare ska ha formen av en rättcirkulär cylinder med basradien R meter och höjden H meter. Basradien och höjden ska tillsammans vara 12,0 meter. Okej, basradien och höjden ska vara tillsammans. Om det här är x ser vi. Och det här måste vara 12 minus x. Därför tillsammans ska det vara. Ska vi titta på frågorna? Hoppas att bestäm h som funktion av r. Jaha. Ja, det kan vara. Jag tar bort. Därför de vill inte att vi ska göra så. Så det ska vara, om den här är R, det måste vara här är 12 minus R. Så H är lika med 12 minus R. Tänkte på annat innan. Behållarens volym är Vm kubikmeter menade jag. Men sen V som funktion av R. Så har vi volym som funktion av R är lika med basens area, alltså arean på den här, som är radien på pi del 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med 12 minus R, det är höjden. Så har vi 12 R på pi del 2 prim är pi, subtraher med r upphöjt till 3 pi. Alltså vi multiplicerar in det. Okej? Det vi volym i r som funktion av r. C. Bestäm definitionsmängden för vi r. Så vet vi att R ska vara större än 0, så att det blir någon cylinder. Och 12 minus R är också större än 0. Så om vi adderar båda led med R, så är vi 12 är större än R, eller R är mindre än 12. Så vår definitionsmängd ska vara R är större än 0, men mindre än 12. Så vi tittar på D. Bestäm volym. V prim av x är lika med. Här ska vi använda den här. Så har vi 24 p. Multiplicerar med r. Den här är funktion av konstant, så jag gör dem tillsammans. Subtraher med 3 p. Multiplicera med r upphöjt till 2. Det har vi gjort redan. Okay. Vilka mått ska behållaren ha för att få maximal volym? Då tar vi 24 p. Multiplicera med r. Subtraher med 3 p. Multiplicera med r upphöjt till 2. Är lika med 0. Så om vi har 3 pr som är gemensam faktor. Därför det finns 3 p där. Nej, inte r till. Jo, det finns r också. Det finns 3 pr. Finns r där också. Och sen 3 pr också finns också där. Så har vi 6 där. Hoppas att ni ser det. Nej, 8. Inte 6. 8. 3 gånger 8 är 24. Så det här med r. Är lika med 0. Så vi har två möjligheter. R är 0. Men det har vi sagt redan att det kan inte vara. Jo. Det här är V-prim. Förlåt. Men R sub 2 är lika med 8. Nu ska vi testa. Så har vi R. V-prim av X. Och sen V av X.
Vi har två möjligheter, 0 och 8. Så måste vi testa. Här är 0, här är 0. Testa när v' är lika med minus 1, tänkte jag. V' är den här. Så har vi, ska bara titta om det är 24. Och det blir större än 1 då. Jag behöver inte ens räkna. Därför den här är positiv. Nej, negativ. Ah, mindre än 1. Förlåt. Det är jag som... Det blir mindre än 1. Mindre än 0 menade jag. Så det här är negativ. Ni får räkna det själv om ni vill ha det. Och kanske vi tar 1 nu då. Här är det större än 0. Därför det här är positiv, inte negativ nummer. Och det här blir negativ, men den här är stort tal. Så det är större än 0. Det är plus. Ska vi titta när 10. Okay. Om det är positiv eller negativ. Jag ska använda min miniräknare där. Kan ni visa, titta på den också om ni vill. Så har vi 24π. Där. Multiplicera med 10. Subtraher med 3π. Multiplicera med 10 och pi till 2. Så blir det negativ. Det är mindre än 0. Så mindre än 0. Det skulle se ut så här. Så det här är vår max. Med frågan, vilka mått ska behållaren ha för att... Och det här är 8. Så det här ska vara 8. Och det här måste vara, höjden måste vara 4. Därför tillsammans ska vara 12. Så radien måste vara 8 och höjden ska vara 4 för att få maximalt. Och maximalt är vad blir det maximalt? Det är 12 multiplicerat med 8 i kvadrat pi. Så det är med 8 i kubik pi. Så, ska vi se. Ska räkna det. Vad blir det max? Här. Så tar vi 12π. Multiplicerar med 8 i kvadrat. Subtraherar med pi. Multiplicerar med 8 upphöjt till 3. Och då blir det 804. Cirka 804. Vad blir det? Kubikmeter. Och den där är största. Men de har inte frågat den. De har frågat bara egentligen den här. Ska vara förtydliga. Meter är där och meter där också.